them home. Men hej och välkomna! Och god natt! Eller god morgon, eller god kväll! Beroende på när ni kollar. Men nu är det sista dagen av vandring här i Nepal. Och jag ska ju upp på den berömda Sorongla Pass som är ungefär 5414 meter. Och nu är jag på 4500 meter ungefär. Så vi ska ju nästan upp 900 meter i höjdskillnad. Det kommer vara mycket flås. Det är väldigt svårt att filma när man flåsar. Det går ju inte att prata då. Så mycket flås kommer det bli. Men häng med på sista dagen av vandringen. Men det är inte sista dagen av den här Annapurna Circle, för jag kommer också åka lite buss och ta mig tillbaka till Pokhara i nästkommande video. Så här, jag hoppas att det går en buss på nästa ort. Men nu kör vi. Det har regnat precis när jag skulle gå och börja störtregna, så jag väntar lite. Det regnar fortfarande lite, men ni ser ju, jag har regnjacka på mig. Det ska nog gå bra. Lika bra komma igång. Klockan är ungefär 6 på morgonen. Så häng med in i dimman, som man säger. Nej, det här vandrarhemmet, ja, det var väldigt basic. Eller guesthouset var väldigt basic. Nu är det enklaste på hela turen då. Och jag var den enda gästen. Ja, men det finns ett camp som är lite längre upp där. Om 500 meter ungefär. Det såg jag att det var väldigt många som gick dit, så jag tänkte käka frukost där faktiskt. Så lite morgonympa, sen frölle och sen så tar vi an oss det här Sorongla Pass. Så häng med! Ja, välkomna till första delmålet för dagen. Jag tänkte se om man kan käka lite frulle eller någonting här. Och det är på 4800, men enligt min kompass i min iPhone så är vi på 4870. Så jag får lita på iPhonen då, eller ska vi lita på det här? Det får vi avgöra. Men i alla fall, första delmålet klart. Och det är bara 700 meter kvar tills vi når toppen. Alltså 700 meter i höjdskillnad. Sen är det väl några kilometer vi ska vandra uppåt. Men det har gått ganska bra. Med mycket stopp, mycket vatten. Då ska jag köpa lite mer vatten och dricka mycket vatten här. För vatten är bra. Har jag erfarenhet av när man är på hög höjd. Att dricka mycket vatten. Sen äter jag de här tabletterna som jag har sagt. Men nu går vi upp här och ser det. Här kunde man också bo. Jag tror här. Jag såg några vandrare som passerade där jag bodde där nere. Att man kunde bo här också. Jag tror de bor här. Men jag kände att jag vill bo på lite lägre höjd. Och vara på hög höjd.
så kort tid som möjligt om man vill, för att undvika att må så dåligt som möjligt. Jag vill inte må dåligt. Och ju högre upp man kommer, ju dåligare man mår man ju. Tycker jag ju. Men vi ser om vi kan få någon frukost här. Kanske en Snickers eller vad. Och lite te och vatten. Dimmigt. Thank you. Så, då kör vi en tibetisk bröd till frukost och vatten. Så jag sa, nu ska jag dricka mycket vatten här. Så skål. Jag säljer en ginger-te också, eller ingefär-te, men får se om man får det. Yes, då är vi klara. Bye bye, thank you. Yeah, thank you. Då var vi klara. Maten. Nu ska vi ta oss vidare mot Trong La Paz. Och jag frågade precis om det skulle ta 6-7 timmar och gå typ 4 kilometer. Så jag märker att det är ganska god höjdskillnad det kommer bli. Så det kommer gå långsamt. Det här bygger de. Det var de som ni såg i början av videon som bärde upp allt virke. Hårda grabbar. Men vi kör nu. Jag tror det är ditåt. Det ser så ut. Men man ser inte mycket här. Och mina vandringskompanjoner har nog redan... De har stuckit. Det ser dött ut här. Men vi kör nu. Häng med. Som vanligt, häng med. Hello. Hello, Gatin boy. Gatin, man. Sir, you want to buy some yaka gonga? No, thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ja, vi har nått 5020 meter nu. Det är bara drygt 400 meter kvar i höjdskillnadsläge härifrån. Tills vi når, ja, ni vet redan vad jag har sagt det 100 gånger om ni har följt den här serien. Men vi har tur med vädret att det inte regnar, men man ser typ ingenting här. Men jag såg lite blått i himlen där, men det var falsk larm. Så vi får se om vi, när vi kommer lite högre upp, om det kan spricka upp lite så vi kan få en god vy när vi är uppe. Men det går ganska bra ändå. Jag går ju väldigt långsamt och jag tror det är hemligheten. Men vi kämpar vidare här helt enkelt. Vi ska ditåt.
Tada! Jag har tagit mig lite högre upp nu. Nu är jag på ungefär 5200 meter. Och ni ser ju, man ser snö där. Och snö. Och sen tror jag, det börjar spricka upp ditåt. Så man ser lite berg där. Men jag tror inte GoPro gör sin sig så jätterättvis. Men det är lite, vet inte, Mordor-känsla. Sagan om ingen-känsla på något sätt. Man går här och flåsar. Men nu är det egentligen bara ungefär lite drygt 200 meter kvar till toppen. Och så fort man ställer sig still så känns det jättebra. Så det kommer gå vägen detta. Och om ni ser det här så har det gått verkligen gått vägen. Om inte någon annan som får redigera det här. Men vi säger så. Ska vi se om jag kan komma lite närmare snön där. Det är jättemonsunsiten. Jag tror hela, om man går i januari, februari, så tror jag att hela landskapet här är täckt med snö faktiskt. Jag såg någon som gick i maj. Och då var det snö redan där som jag övernattade. Men det var ingen snö. Men det är monsunsiten nu så det regnar ju. Men jag har haft väldigt tur med vädret hittills. Jag bara, nu regnar det, nu duggar det lite, men det är ingen fara. Man är ju svensk, så man är ju van vid regn. Men vi går uppåt. Häng med! Tja! Ska ta en Snickers nu. Jag blev yr som fan när jag gick upp här. Så jag tror jag har gått lite för fort. Och jag vill inte kollapsa här ute och helt själv. För det är inte bra. Det är inte bra. Så nu ska jag ta en Snickers. Och anpassa mig lite till den höga höjden. Vi är på 5270, så det är ju inte mycket kvar till vi når den här toppen. Torongla pass. Och man vill inte gå ner nu. Och det, grejen är, så fort man har passerat passet så går det mycket fortare att gå ner på den sidan än att gå tillbaka. Men det var läget. Det var lite scary faktiskt. Men man får känna av kroppen. Jag har aldrig varit uppe på så här hög höjd och vandrat förut. Så det är ju något nytt för mig. Men vi är snart i mål. Så hoppas det går vägen. Men Snickers hoppas det löser min syrebrist. Det är ju syret som är problemet där uppe. Men man får ta det lugnt. Ta den tid det tar. Ja, gott folk! Jag mår mycket bättre nu.
Och vi är snart. Vi har bara en höjdskillnad på 45 meter. Så vi är snart här. Och jag ser en människa där borta. Det ser inte ni. Så jag vet inte om det är en av de där. Det var tre tjejer som gick. Men igår sen sa han så. Kan vara en av dem. Men i alla fall. Vi är snart på toppen. På Torongla Pass. Det har gått bra förutom när jag fick lite. Jag fick faktiskt lite panik där. Jag vet inte. Jag fick ingen syre kändes det som. Men det har gått över fler lite. Känns lite tungt i huvudet. Men vi ska ju snart gå ner. Snart går vi ner. Men jag tror vi ska ta en Snickers högst upp, va? Eller vad tycker ni? Kommentera om ni inte tycker det. Eller det kommer ni få reda om några minuter redan. Men häng med till toppen. Torongla Pass. Annapurna Circle. Och visst är det god sikt här. Ser inte en skit. Men. Man kan inte få allt här i livet som sagt. Så, nu börjar vi närma oss. Nu ser jag massa flaggor och grejer. Och nu är vi snart där. På toppen av Annapurna Circle. Finally! Efter 10 dagar vandring. Det är jag och de här som jag såg igår. Äntligen! Och jag har en skylt där framme också. Måste vi kolla på. Congratulations! Yeah, thank you! Yay. You too! Nu är jag väldigt sugen på en Snickers. Som sagt. Vi har klarat oss. Eller jag har klarat mig. Nu ska vi bara gå ner. Det är gött. Okay, how are you feeling? Very good. Good? Super good. And I want a Snickers really bad now. Thank you. I'm making a video. Yeah. Wave. Okay. Wave. 4 more hours. Ja, då är det dags att gå ner. Nu går vi bara ner. Äntligen så kan vi börja vår resa neråt. Vi har bara gått upp i typ 10 dagar. Nu ska vi gå ner. De säger här 4 timmar. Så vi går neråt till en liten by. Ja, det börjar regna och kallt. Ja, vilket då.
Ja, då har vi tagit oss ner till 4200 meter. Och jag är på jakt efter något att käka. Jag är så fan vrålhungrig nu. Jag har bara gått och gått och gått. Druckit lite vatten. Men det är lågsäsong som sagt. Det är inte mycket öppet, men jag frågade dem där uppe om det fanns lunch här. De pekar. Ja, jag försökte säga att jag ville ha lunch. Och jag beställt en juice. Mm. Så god. Det ska vara någon hemmagjord hembrygg. Jag ska se vad som ska innehålla. Rabarber tror jag. Sybak trön mixt. Jag vet inte riktigt vad sybak trön är. Det ska vara en sån här lokalfrukt här. Det ska vara någon blandning mellan apelsin och mango. Men ja, kanske. Mm. Men nu blir lunch. Innan jag inte så långt var nu, men jag behövde sätta mig ner lite också. Det regnar ju. Så nu blir lunch. Och batteriet tog slut. Jag vet inte om jag fick något. Fick med något det sista. Men det får vi se. I redigeringen. Så ja, nu är det lunch. Ja, lunchen är avklarad. Då ska vi hitta ett boende för natten. Så tackar vi för dem som har, yes, som har fixat maten här. Så ska vi ut här i detta landskapet igen. Nu har vi gått med en paus. Nu är vi på 4200. Och idag ska vi ner till 3700. Så 500 meter ner. No, just filming a video. Okay. Ja! Jag har precis hittat. Hej! Hey! We made it! Jag har precis hittat ett ställe att bo på, Bob Marley. Och här har vi mina kompisar från tidigare videon. Ska vi gå upp och ta något att dricka kanske? Cola? Jag ska visa rummet först. Jag bor på första våningen. Och man betalar ingenting för rummet här. Det enda man betalar för är faktiskt vad man käkar och äter. Eller käkar och dricker. Nu är jag trött alltså. Här har vi duschen. Nice. Och här har vi mitt rum. Ja. Så tack för att ni har tittat. Och imorgon går en buss till Pokhara 9:00. Så den tänkte jag ta. Så jag får tacka för att ni har kommit så här långt i videon. Och i alla de här videorna som ni har sett. Så imorgon blir det bussresa till Pokhara. Om jag filmar, ja, det gör jag nog, för det är ganska god natur utanför. Så vi ses imorgon. Bussresa. I Nepal igen. Så. Vi ses imorgon helt enkelt. Ha det bra. Ciao. Of course he's never eating with us. Have you noticed? No. He doesn't like us at all. He thinks we're annoying us. That's why he made it. That's true.